In i spåret nere mot första kurvan där, och det blir det Daniel Rang som hoppar in. Han hoppar till, och är det Svinto som är uppe i ledningen istället och har väl idealspåret där borta. Sjögren passerar också Rang. Rang är på utsidan i velodromen och håller utsidan där. Får de nöja sig med en tredje plats, för Sjögren kommer att ta över andra platsen. Nej, ger sig inte. Jo, till slut. Han har inte riktigt bestämt sig Rang om han ska attackera eller bromsa. Nej, kan väl vara så att inte så. Riktigt fint, och ser ju välbyggd ut också med ögat ifrån en bit. Jag har inte varit och tittat på honom närmare, men här kan se den jättefin ut. Även i den här nyansen av brunt. Ja, börjar lite blåfläckig sådär, men bruna nyansen. Ja, det luktar som om vi spelar på sitt här. Det här rangen trodde jag skulle komma upp och ge Sjögren en liten match där om andra platsen. Ja, här kan man ju med all klarhet säga att Stefan Svensson vet hur man vinner på den här. Vad hade han? 11 segrar? Nej, 14 segrar förra året. Jag tror han hade 13 inför förra året. Ja, så han har vunnit på Falköpings motstadion. Det är blå himmel, Magnus. Ja, men jag tycker den är svart. Helt rätt tyckt av dig. Målflaggan var jag.